får kyssa Romeo. Se vem som blir nästa musikalstjärna i Jakten på Julia. Premiär den 20 mars. I will. En storslagen händelse hämtad ur sagornas värld. To me it was just a gorgeous dress, that train that just said it all, the she walked on, it just sort of came down after. Charles och Dianas sagobröllop i Det kungliga bröllopet, måndag etan. Direkt från Globen. Timotej! Darin! Andreas Jonsson! Pernilla Wahlgren! Peter Jöback! 10 utvalda. Anna Bergendahl! Ska bli en. Jessica Andersson! Vinnare. Salem Al Fakir! Ola! Erik Saade! Melodifestivalen, finalen på lördag i ettan. Final i morgon, ja, och det blir det ju alldeles strax i den här kanalen. Vi ska se en rafflande slutstrid i På spåret. Direkt efter det ser vi Skavlan. Ni som har hängt med en kortare stund vet redan att Skavlan får flera långväga besök den afton. Han gästas av världsstjärnan Andrea Bocelli, stjärnkocken Marcus Samuelsson, skådespelerskan Isabella Scorupco bland andra 21:10. Men för det alltså final i På spåret. God kväll, välkomna till Sveriges Television i Göteborg. Det är här vi gör På spåret. Och ikväll är det final. Ja, det håller jag med om. Det var faktiskt den 4 december förra året som vi drog igång den här resan. Och nu nästan 3 månader senare har vi kommit fram till final. Och det är så spännande. Den här får man om man vinner. Och även den. Ja, jag kan säga så här, jag är så nervös att jag är lite kissnödig. Ja. Är det för sent att gå och kissa nu? Det är alldeles för sent. Okej. Okay. Ja. Du stryker får... det. Ja, du får stryka det. Gå och sätt dig på din plats där istället. Fredrik Lindström är domare ikväll, precis som vanligt. Det är bra. Det vinnande laget kommer dessutom att få sitt namn ingraverat på den här stora vandringspokalen som står här borta. Och det är en stor ära, vill jag säga. Och de som har chans på det idag sitter bland annat då i första klass. Johanna Koljonen och Marcus Birro! Herregud, Johanna, hade du anat detta? Nej. När vi ringde första gången. Nej, jag hade inte anat. Jag hade inte ens sett programmet och nu är jag på spåret troende. Ja. Jag är ett hängivet fan. Vad roligt. Det syns nästan också. Och lite skräckslagen, fullständigt skräckslagen. Ja, men det hör till. Det hör till. Det sa Johan Wester förra året också. Vad krävs ikväll, Marcus? Att vi vinner. Ja. Och för att göra det så krävs det att vi är så supertaggade som vi överhuvudtaget kan. Och att vi precis i de rätta ögonblicken får fram de där svåra grejerna som man funderar på. Kan det vara det, kan det vara det? Och att de då kommer till en och ut på tungan och att vi säger det rätta svaret. Så har det hänt några gånger faktiskt. Så har det faktiskt hänt några gånger. Mycket spännande. Vi ser hur det går idag. Ni kommer möta i dressinen Helene Benno och Peter Apelgren. Så roligt. Mm. Har ni blivit så här vänner för livet nu? Ja, vi är ihop. Nej, det är inte. Så det är lite. Men har det här utvecklats, alltså när ni tog kontakt första gången och sa vi ska tävla ihop På spåret, vad roligt. Hur har er relation förändrats? Nu är det som att vi har åkt transsibiriska ungefär. Är det sån lång resa? Ja, vet du vad vi sa? Nej. Så om vi vinner då åker vi till Chicago tillsammans. Har ni sagt så vi har inte riktigt råd med det, så vi tänkte nu får de vinna idag då. Så blir det Mölle istället. Vi önskar lycka till för att se hur det går. Vi har ett husband idag också och vi är så glada. Det är Stefan Sporsén som leder som vanligt. Augustifamiljen! Det var en ny version där. Sista programmet, Bus, kallas det för. Jag måste ju bara säga det, alltså, med tanke på att jag själv tävlade ihop med Peter förra året. Då. Ja. Alltså att det här var ju ett oerhört lyckat partnerbyte som du genomförde, Peter. Och jag är glad för din skull, inte minst då för att man på SVT kunde ordna fram ett litet substitut
för mig att jag fick vara med och vara domare då istället. Ja. Ja. Det tycker jag var roligt. Du ville bara sticka in det. Ja, men alltså att jag är ju inte bitter på något sätt eller så. Jag tycker inte att det är som att jag framstår i dålig dagar att Peter går fram till till final nu när han inte gjorde det tillsammans. Kan man säga att det är en win-win situation? Ja, men man kan karakterisera det som en win-win situation. Ja, och även i första klass har det ju varit partnerbyte i år för Birro. Ja. Det är sant. Ja. Och nu är ni alla i final. Känner ni er redo? Mycket. Ja. Jag kommer nu att dra igång den första resan. Oj. Och varje poäng är viktig för det är final. Så skärpning, lyssna nu. Vart är vi på väg? På 10 poäng. Vi reser norrut mot historisk stad där frihetskampen inleddes på 1700-talet. Keltisk fågel flög högt på resmålet. Phoenix. Phoenix. Keltisk. Phoenix. Men det är USA någonstans, så jag tycker så brevlådan att det är... Men är det... Jag vet faktiskt inte. Phoenix. Phoenix ligger väl för fan i USA? Det ligger Arizona, var det? Norrut. Friskampen, Phoenix. Ska vi chansa? Arizona, vänta. Är inte Arizona en desert state? Ingen aning. Jag vet inte heller. 8 poäng. Vi reser mot kuststad där den mystiska floden har sitt utlopp. Svenske Stellan var gästprofessor i stadens mitt. Fan, nu missar vi fan tipset. Vadå, professor i stadens mitt? Mystic River, då? Det är en film. God Ors. Skars. Stellan Skar Ors. Orsk. 6 poäng. Väl framme skålar vi med Samuel Adams och Ally McBeal. Och där drar man. I dressinen var ni först. Boston. Det tror ni. Tror vi då. Ja, vi antecknar det och vi fortsätter resan så att vi övriga kan få vara med och tävla. 4 poäng. Vårt resmål är en av landets äldsta städer. Här har en massa tjusigt folk harvat på universitetet. Och där drog ni lite lamt sådär. Ja, det är förstås Boston. Vi blev så slängda av den där fågeln. Ja, som ja. Vi ska förklara det om en liten stund. Jag ska bara läsa den sista ledtråden också så att allt är rätt. På 2 poäng hade vi läst. I staden bjuder man på te och hackad inlagd gurka. Aha. Det vill säga Boston-gurka. Boston var rätt! Ja. Och nu måste vi reda ut vad den här fågeln, keltiska fågeln. Just det. Vad var det då, Markus? Ja, jag snurrar in på Phoenix. Gjorde det? Ja. Phoenix, men det är ju det är ju mycket fåglar. Vi tänkte på Larry Bird, legendarisk spelare i Boston Celtics i basketlaget. Ah. Det tyckte vi var en bra ledtråd. Ja, det tyckte ni. Och mystiska floden... det var vi ensamma om att tycka, tror jag. Mystic. Peter Abelgren, varsågod. Dennis Lehane. Det är han som har skrivit boken Mystic. För vi vill vara med lite och glänsa Mystic lite också. Ja, ja, ja. Det var också en film med vem? Med Sean Penn, va? Ja, bra. Nu har vi glänst klart, tycker jag. Tack. Vi sa, just det, Mystic River, och den ebbar ju ut där i Boston. Svenske Stellan var gästprofessor i stadens mitt. Det var vad var det? Det var Stellan Skarsgård spelade professor i, vad heter den, Good Will Hunting. Good Will Hunting, utspelar sig i Boston. MIT, stadens mitt, MIT. MIT, just det. Precis. Väl framme skålar vi med Samuel Adams och Ally McBeal. Där drog ni. Ja. Vad var det ni tog det på? Skål och Ally McBeal. Båda de... Cheers. Som Cheers. TV-serier som utspelar sig i Boston. Mm. Mm. Här har en massa tjusigt, massa sutsigt. Det var skönt att du tog den, Kristian. Ja, här har en massa tjusigt. Jag satt och värmde tungspetsen, men... Harvat på universitetet. Harvard. Harvard, ja, just det. Och i staden bjuder man på te och hackad gurka. Ja, tebjudningen i Boston, eller Boston Tea Party. Ja. Mm. Vem har varit i Boston? Någon? Nej. Vad kul att ni kommer dit nu! Ja, alldeles gratis. Dessutom. Ja. Ska vi dra första frågan på det också då? Aha, så. Ja. Nej, du behöver inte rycka än innan du har hört. Förlåt. Frågan, den kommer här. En natt i december 1773 smyger 50 män ner i Bostons hamn. Förklädda till indianer tar de sig ombord på brittiska fartyg. I protest mot kolonialmaktens skatteregler vräker de 3 skeppslaster med te över bord. The Boston Tea Party blev en utlösande faktor för den amerikanska revolutionen.
Tre år senare var den amerikanska självständighetsförklaringen skriven. Mannen som skrev utkastet skulle senare bli USA:s tredje president. Vem var det? I dessa anrika trakter hittar vi USA:s äldsta lärosäte. Harvard University grundades 1636. Åtta ansedda universitet i nordöstra USA har ett gemensamt smeknamn. Det används mest i idrottssammanhang. Vad kallas gruppen av amerikanska universitet som Harvard tillhör? Alltså, vem var mannen bakom den amerikanska självständighetsförklaringen? Och så, vad kallas de där åtta ansedda universiteten tillsammans? Vi kan hjälpa er genom att säga att det har med en viss sorts växtlighet att göra. Första klass får börja svara. De kallas, ja, det är alltså murgröna som växer på de här murarna. Ivy League kallas de. Murgrönsligan. Låter som någonting som bildkänner Bengtsson skulle passa bra i. Men sen har vi lite strul med presidenterna. Det är ju alltså det är ett kluster av de där namnen. Lincoln och Jefferson och några av de här snubbarna som var tidigt ute. Och vore man nu amerikan eller utbildad där så skulle man ju veta vilken ordning de kommer. Inte alls säkert faktiskt. Nej. Jag tror Jefferson mer. Jag tycker vi kör på det. Vi kör på Jefferson. Okej, tack så mycket. Och då välkomnar vi dressinen in i den här matchen. Ja, vad kul. En grön president, var det så? Nej. Nej, jag... Växtlighet. Ja, det var ledtråd till den andra frågan. Ja. Alltså... Ja, växtlighet. Ska vi, vågar vi säga... Alltså... Vi får chansa på båda helt enkelt. Ja. Vi tar Abraham Lincoln. Ja. Säger vi. Jag var lite inne på Jefferson där. Men ja. Det, ja. Mm. Så kommer jag få äta upp det om det nu är den jävla Jefferson. Ja, men så går det till här. Så är det. Ja. Och så växtligheten då får vi väl ta Grassbush... Pine. Är det ett långt svar eller är det en av dem du kommer säga? Vad tycker du? Grassroots. Grass alltså. Ja, vi förstår. Grass, det är ju så. Ja. Abraham Lincoln och grass. Ja. Tack. Fredrik Lindström, ja. Du får nu berätta vad de rätta svaren är. Ja, vi har fått helt rätt svar från första klass. Yes. Nämligen Jefferson och Thomas Jefferson heter han. Och The Ivy League, alltså murgrönsligan. Ja, Ivy League. Bra jobbat! Det här är ju en spännande start, kan vi onekligen säga. Vi ska alltså förklara det här, alltså att det är så att de här murarna, det är känt för att man, det växer murgröna på de här universitetsbyggnaderna. Jaha, det är så. Okay. Det är därmed, det är inte bara ett påhitt. Utan nej. Det finns murgröna på. Ja. Och den är giftig, så det vet ni, att blir man sugen, man går förbi och tänker så här... Det ska man inte göra. Nej. Utan då låter man bli det. 6-7 står det nu och vi har en spännande final i På spåret. Och då undrar jag, ska vi köra nästa film? Och fråga. Vi gör det, vi har farten inne. Här kommer nästa fråga. På baseballstadion Fenway Park håller Boston Red Sox till. 1918 drabbades laget av en förbannelse när deras bästa pitcher Babe Ruth såldes till New York Yankees. Bambinons förbannelse gjorde att Red Sox inte kunde vinna serien igen förrän 86 år senare. Här ser vi dem ta hem titeln 2004. Baseballsäsongen sträcker sig från april till oktober. I finalen möts segrarna från de två ligorna i 7 matcher. Vad kallas finalspelet i amerikansk baseball? I nästa sommar-OS i London 2012 kommer vi inte att få se baseball. Den olympiska kommittén har beslutat ta bort sporten. Även en annan lagidrott som spelas med slagträ och boll har tagits bort. Den har i OS-sammanhang spelats av damer. Vad heter den sporten? Ja, det var den vi såg här. Alltså, vad heter finalspelet i amerikansk baseball? Och vad heter den här andra sporten som plockats bort från OS precis? Dressinen! Ja, sportavdelningen är ju där då. Ja, då vänder vi oss till den. Alltså, du pekar på mig? Nej, jag pekar på nästa, jaha, nästa hytt. Gud alltså. Nästa hytt pekar på. Slut. Ja. Final game. Nej, jag är verkligen ingen baseballperson. Men jag är bra på kanal. Vi måste säga något. Det kommer jag. Vi säger att det heter The Camp. Ja, tack. Eller så är det en svensk grupp, jag vet, kan också. Ja. Och sen så var det en fråga slagträ till, va? Med... Slagträ med, och kvinnor som håller på med detta. Ja, sporten, alltså baseball, besläktad sport som... Krick.
mycket. Ja. Har du inte damer på mig? Det har de aldrig gjort. Inte vet jag. Som vi såg i filmen, alltså, som damer spelat i OS men som kommer att tas bort från OS. Ja, just det. Det ger ingen ledning det här. Nej, jag känner det. Det känns väldigt svagt. Ska vi hoppa? Vi ger oss. Ja, men vi tackar för det. Ja, det behöver inte. Mm. Jo, men vi tackar ändå. Första klass. Hej. Ja. Hej. Hej då. Eller inte hej då, utan hej då. Hej, hej. På väg att gå. Kunde ni det här? Vi är lite säkrare kanske på fråga nummer två, som vi tar den först. Ja. Ja, det är softball tror vi att det är damerna spelar som inte är en OS-gren i England nästa år, eller 2012. Ja. Sen är vi lite förvirrade. Vi var inne lite på de här andra jänkasporten där när de jagar varann. Super Bowl heter ju den. Mm. Men det är ju fel sport. Och sen så kände vi att vi har ju inte så mycket att komma med. Nej. Så då tog vi någonting som vi faktiskt tror är en arena, men som vi tycker lät lite fint. Så vi tänker säga Rose Bowl. Rose Bowl, ja. Ja. Då går vi till Fredrik. Rose Bowl är tyvärr inte rätt och inte The Camp heller. Det heter World Series. No. World Series. Oh, Rose Bowl är en variant av en collegefinal av fotboll, amerikansk fotboll. Amerikansk fotboll. Men däremot så är softball alldeles riktigt. Så att, där får vi en poäng. Och då kan man väl säga så här för tittare som är nyfikna att det här är både softball och baseball i princip samma sak som brännboll som du var inne på. Lite krångligare. Nej, det skulle jag inte säga. Det är i princip samma sak som absolut brännboll. Lite tillkrångade regler, lite mössor och lite åringeman och sådär. Men det är i princip vanlig brännboll. Fredrik har aldrig varit i Amerika. Det är i princip vanlig brännboll om jag har gjort mig tydlig på den punkten. En poäng till första klass. Ja, så är det. Och i och med den applåden så glider vi in på nästa fråga om Boston. Här på mässan Comic Con kan man uppslukas i en fiktiv värld. Här samlas serietecknare och entusiaster varje år. Helt enkelt superhjältarnas supermöte. Dick Ayers var en av medarbetarna på legendariska Marvel Comics. Han tecknade Hulken under många år. Hi, Christian. If you were to be one of my superheroes, this is how I would draw you. Titta. Det är lite stolt över den bilden. Nu kommer ni få in tre figurer i burarna. Och de här killarna kanske ni känner igen. För er som inte gör det så kan jag berätta att det är Hulken, och det är Läderlappen och Spindelmannen. Ja. Och vi vill nu veta vad killarna heter då de inte är superhjältar. Oh, vad spännande. Första klass, ni får börja. Ja, okej. Okay. Ska vi ta dem i ordning? A är Dr. Bruce Banner. Ska vi kan gå in i hela origin story-modus. Jag kan berätta handlingen i alla deras. Ja, nej, men det är helt okej. Dr. Bruce Banner. Det räcker med svaren. B. Bruce också. Wayne, miljardären. Jag kan se. Mm. Ja. Kör! Parker. Parker, alldeles riktigt. Peter Parker. Okej. The Amazing. Det kändes i alla fall som att ni kunde det här. Ja. Han är fotograf. Vi återkommer. Tack för de svaren. Dressinen. Hej. Tyckte ni det här var kul? Åh, vad skoj. Ja. Oh. Wow, äntligen. Något som vi kunde, kände vi. Ska vi börja? Har ni märket till han farbror som ritar i inslaget? Han var inte dum han heller. Nej, han var skoj också. Det är mycket kul just nu. Ja. Så mycket. Vad säger vi på A då? Den här Spindelmannen. Nej. Nej, det här det är Hulken alltså. Alltså det är Hulken. Det är ju, han är ju doktor någonting när han jobbar. Ja, och kort. Och kort. Mm. Och doktor Herbert. Jag tror vi får gissa. Ja. Men jag vet inte, jag kan knappt gissa någonting. Doktor Jansson. Doktor Robert Det är inte din doktor Peter. Doktor Robert. Nej, inte min. Doktor Robert Johnson säger jag. Doktor Robert Johnson. Ja. Och så är det Bruce Wayne här i mitten. Ja. Mm. Och sen är det den här killen då. Tobey Maguire, eller vad heter han? Ja, det är skådespelaren. Ja, som gör den här killen. Ja, och så heter han ju då... Han spelar en kille som i sin tur blir Spindelmannen. Ja. Han heter ju då Greg. Vi vet inte helt. Nej. Vi tackar för det. Tack så mycket för det. Och Fredrik, du kan för det. Jag har fått helt rätt svar, och det är från första klass igen. Det är Bruce Banner. Han kan även heta David Banner, Hulken. Det gör han i tv-serien. Men Bruce Banner heter han i den tecknade serien. Bruce Wayne, ett vanligt populärt namn bland seriehjältar. Och heter Bruce i förnamn. Läderlappen eller Batman. Och Peter Parker, Spindelmannen. Peter Parker. Ja. Så att, 3 poäng till första klass. Och 1 poäng till dressinen. Mycket bra. Får man... Då kan ni ställa ner de här... Jag hoppas att ni la märke till det här...
porträtt, fantastiska porträttet som han gjorde på Christian, att ni har kollat in det. Jag tycker snarare föreställer Robert Pärlskog på TV4 Sporten, om jag får säga min åsikt. Tycker du? Faktiskt. Vi är inte så lika. Ja, mer än vad man trodde när man fick se er som superhjältar. Ja. Ja. Det kom som en överraskning. Mm. Nu till ett helt annat ämne. I Boston genomfördes 1876 världens första telefonsamtal mellan uppfinnaren Alexander Graham Bell och hans kollega. Och nu ska det bli musik på temat telefoner. Vi söker det band som gjort låten ni nu ska få höra. Och mot slutet så smyger det sig in en annan låt. Och här söker vi en artist. Så lyssna noga. Då vänder vi oss naturligtvis till Augusti-familjen som idag fått finalförstärkning av ingen mindre än Ebbot Lundberg! Vilken röst! Ebbot, tack så mycket! Tack Augusti-familjen! Ja, vi hörde två låtar med telefontema. En gång till! Ja, det gillade ni i dressinen. En gång till! En gång till! Telephone Line och Han måste gå, båda från 70-talet. Vi söker ett band och en artist. Och vi vänder oss till dressinen först. Får jag bara säga först, gratulera er till världens mest fantastiska husband. Tack så mycket. Det säger du varje gång. Nej, det sa jag inte. Nej, det gjorde du faktiskt inte förra gången. Idag så fick jag säga det. Därför kan du få säga den första bandet då. Alltså det där är ju... Äntligen sket hörnan, sa vi, där jag kommer ifrån. Det här var ju Electric Light Orchestra. ELO. En av deras... Det finns ju så många. Men det var ett av dem. Aha. Och har jag fel nu så har jag verkligen sketet i det blå skåpet. Men det var de.
Och sen var det då Gunnar Wiklund. Tack så mycket. Tackar. Vi går till första klass. Jag har aldrig någonsin hört någon av de här låtarna förut, men awesome. Fantastiskt bra var det. Det var på tiden, eller hur? Ja, han var bra. Han är bra på tiden, ja. Men ska du säga något? Nej, jag har ingen aning vad det är, men Supertramp var något som jag kände. Jag vet inte om det är ett amerikanskt band, men så vi säger Supertramp och sen är vi inne på... Och så säger vi Östen Warnerbring, för ja. Har han inte spelat in den så borde han ju ha gjort det. Exakt. Det var två tydliga svar. Tack så mycket för det. Tack. Var det rätt också? Ja, vi tackar så hemskt mycket. Alltså, i det här fallet, nu har vi fått det omvända. Vi har fått exakt rätt svar, men inifrån dressinen. Det var inte Östen Warnerbring. Jag håller med, han borde ha spelat in den. Det var Gunnar Wiklund, mycket riktigt. Och det var inte Supertramp, men det var några av deras kompisar kan man väl nästan säga. Mm. Andliga bröder, Electric Light Orchestra, ELO. Tre poäng till dressinen. Bra, snyggt. Mycket bra. 10-11 står det nu. Grattis ni som just står på tvn. Ni har hamnat i Sveriges Televisions största program På spåret. Och det är final. Ja. Det står 10-11. Det kan inte bli mer spännande. Lilla signaturen betyder att vi är klara med Boston och ska ge oss ut på en ny resa. Är ni beredda? Ja. Jag undrar, vart är vi på väg? 10 poäng. Vi är på väg mot stad som vi en gång kallade Könugård. Svenskt helgon återvände härifrån 2009. Öststaten här. Svenskt helgon, Könugård. 2009. Svenskt helgon. Vi är på väg mot stad som vi en gång kallade Könugård. Svenskt helgon återvände härifrån 2009. 8 poäng. Vi fortsätter vår resa i Europas näst största land. Mot dynamisk stad i gamla Gårdarike. Stadens cirkus har egen radioshow. Så det cirkus egen radioshow. Cirkus Kiev, Kiev. Jo, det är Kiev. Cirkus Kiev, ja. Ni behöver inte viska när ni förhandlar med varandra. Jag blir så nervös. Ja. Vad tror ni? Kiev. Jaha. Vi fortsätter och kollar. 6 poäng. Svenskkopplingarna är flera i landet och färgade av historien. På ett sätt flaggar man för det än idag. Eventuellt kan det vara slutet. Ukraina har väl gul och blå färg. Jag förstår att du var svensk koppling. Jag vet inte. Jag förstår inte. Estland kanske då. Vänta. 4 poäng. Vi är på väg mot huvudstaden. I land som återföddes 1991. Här hölls stor sångfest 2005. Tallinn. Ska vi se det? Vi ser det. Dra. Bra att vi väntar. Jaha. Vad tror ni? Alltså, vi vet fortfarande inte heller, men nu måste vi ju chansa för det börjar bli för jobbigt. Men tänk nu. Okej, svenskkopplingar. Svensk helgon. Vi förstår ingenting av era hjälpfulla tips överhuvudtaget. Men svenskkopplingar finns ju i Estland och... liksom sångtradition. Så vi vågar satsa på Tallinn. Tallinn. Jag tar den sista ledtråden också. Så får vi se vem som hade rätt. Panerad kyckling delar namn med vår stad. Den största i Ukraina. Nej! Kiev. Vi åkte till Kiev. Jag sa ju det. När man inne i dressinen. Mycket bra. Jag sa ju det. Du sa ju det. Men du böjde det. Ja. Åh, vad tråkigt. Nej, vad jobbigt. Men det var klurigt det här. Vi ska förklara ledtrådarna. Svenskt helgon återvände härifrån. Ja, det är så att Olof Skötkonung hade en dotter som heter, Ingegärd som blev prinsessa där och bortgift. Och hon kom tillbaka i form av reliker. Det är ju så efter 1000 år att man är inte i hög form utan då är man i ett skrin. Och de kom tillbaka nu med på svensk mark så hon är åtbördad. Könugård, det var vikingarnas namn på Kiev och Gårdarike kallade man trakten som vi också hade med som en ledtråd. Och dynamisk stad. Ja, Dynamo Kiev, fotbollslaget. Ja. Mm. Cirkus Kiev. Jag var inne på det på Cirkus Kiev det var det. Radioprogrammet. Var det så släppte du det bara? Ja, så släppte du det bara, gud. Det var första gången vi har haft sådana schismer. Jag la mig ner platt där. Ja. Ta det inte så allvarligt, det är fredagkväll. Jag sa ju att jag ta det lugnt, det här är ju ett underhållningsprogram, det är bara på skoj. Det är inte så roligt här inne. Men Peter och Helene, för frågan, ni drog där någonstans? Ja, men först var det här med Dynamo. Och så var det, och sen kom Cirkus Kiev, det där eminenta radioprogrammet. Är du en sån som en lyssnare? Så
Ja. Humor i P3. Humor i P3. Ja, varför inte? På ett sätt flaggar man för det än idag. Ja, nu ska vi berätta för Johanna, svenskkopplingarna. Då är det så här att Ukraina har samma färger som Sverige, gult och blått. Landslaget brukar ofta spela i gult och blått och så vidare. Gammalsvensk by är en by där man fortfarande talar svenska, även om det är på, så att säga, på håret, för det är inte många kvar och de är på utdöende, men det gör man fortfarande. Okej, jag håller med om att det här är fascinerande. Det är fascinerande. Du har rätt och jag har fel. Och sen så har ju Sverige då dessutom varit där och krigat väldigt mycket. Poltava ligger i Ukraina. Mm. Eventuellt kan det vara slutet. Kiev. Christian får berätta om lite larvigare ledtrådarna. Det säger du nu. Vi har kört 13 avsnitt. Du märkt. Vi har kört 13 avsnitt. Vi har gjort en uppdelning och han har inte märkt det. Det är lite skönt. Här hölls sångfest. Du, mycket riktigt i Tallinn, det sjungande folket, Estland. Men vi tänkte på Eurovision Song Contest. Eller Eurovisionsschlagerfestivalen, som jag säger, som pratar svenska. Mm. Och den panerade kycklingen tog ni ju också då. Och chicken Kiev, som ju faktiskt egentligen är en fransk maträtt, kan jag säga. Eftersom det är lättviktig information. Då ska vi bege oss till Kiev och filma runt på gator och torg och ställa lite frågor. Här kommer den första filmen. ...1991 blev Ukraina en självständig stat efter Sovjetunionens fall och Kiev blev landets huvudstad. Idag bor det närmare 3 miljoner människor här. Stor dramatik utspelades under presidentvalet i Ukraina 2004. Först blev en av presidentkandidaterna, Viktor Yushchenko, förgiftad. När hans motståndare sedan anklagades för valfusk bröt en serie uppmärksammade demonstrationer ut på självständighetstorget i Kiev. Detta ledde till ett dramatiskt omval som till slut förde Yushchenko till segern. Vad kallades dessa demonstrationer? Vid sin sida under valkampanjen hade Yushchenko en kvinna som efter segern i presidentvalet blev Ukrainas premiärminister. Dock tvingades hon avgå samma år på grund av motsättningar inom regeringen. 2007 blev hon återigen premiärminister. Vi vill nu ha hennes namn. Ja, vi söker alltså namnet på de uppmärksammade demonstrationerna och så kvinnans namn som sen blev premiärminister. Första klass. Allt är inte lika rätt som serietidningar. Nej, verkligen. Men nu blev vi liksom barnkupén här. Åh, vad jobbigt. Men rörelsen har någonting med det orange att göra. Vi tror att nog att den kanske kallades för den orange revolutionen. Mm. Okay. Vi tror det kan vara så enkelt. Och vad heter kvinnan med den excentriska frisyren? Med den storartade flätan. Man vill ju säga Brynhilde, men jag gissar ju att det är fel. Mm. Har vi någon gissning? Vad heter Brynhilde på ukrainska? Ludmilla. Nej, vi vet inte riktigt. Ingen gissning? Nej, det skulle vara... Yevchenko. Mm. Tack. Ja. Tack. Och då frågar vi dressinen. Ja, jag håller ju på att börja gråta, känner jag. Varför det? Nej, det är ju tråkigt. Ja. För att jag vet vad hon heter. Aha. Kan man få ringa en livlina? Nej, nej, inte i det här. Kan du säga vad hennes frisyr heter? Ringa vem? Kan du säga vad hennes frisyr heter? Just det, sån grepp. Det är inte Margareta Fläter när man har ja, Margareta Fläter. Gretchen frisyr. Uppe i en stor kringla på skallen. Hon är ganska söt, en vacker Katarina, kvinna. Ja, nu bryter vi de diskussionerna och så kanske vi frågar istället om demonstrationerna då. Ja, vad ska jag säga? Det är lika illa det. Teater. Teater, augustidemonstrationerna, teaterdemonstrationerna. Ja, det säger teaterdemonstrationerna. Teaterdemonstrationerna. Nej, det är inte det naturligtvis. Timoshenko. Kan hon heta det? Vi tar det som ett svar. Vi tar det, jag säger det. Ja. Vad säger domaren? Ja, men det är kul. Vi har fått rätt svar, men på varsitt håll. Hon heter Timoshenko. Oh! Och den orangea revolutionen. En poäng var. Det bara kom så där eller? Ja. Vad lustigt. Julia Timoshenko, ja. Någon som är nyfikna och vill bli du med henne sådär. Mm. Ja. Spännande. Det står 12 till första klass och 19 till dressinen. Och här kommer nästa fråga om 10. I början av 1000-talet skulle Kievs ställning som den största och viktigaste staden inom hela det slaviska området markeras. Man byggde storslagna kyrkor och katedraler. Den främsta och äldsta är Sankta Sofia-katedralen. Här ligger faktiskt ett svenskt helgon begravet, prinsessan Ingegärd, dotter till den svenske kungen Olof Skötkonung. På 1000-talet blev hon bortgift med fursten Jaroslav. Efter sin död helgonförklarades hon och fick namnet Anna av Novgorod.
Sedan förra året finns hennes reliker på svensk mark. Utmärkande är annars den mäktiga floden Dnieper som rinner genom staden. Floden startar på Valdajhöjderna väster om Moskva och flyter sedan hela vägen ner till Svarta havet. Dnieper är Europas tredje längsta flod. Men vilka floder är längre? Ja, vi vill alltså namnet på de två längsta floderna i Europa. Ni får 3 poäng för 2 rätta svar och 1 poäng om ni har 1 rätt och annars blir det 0. Dresinen. Va? Är det nu? Ja, faktiskt. Ja, ja, det här med kyrkor och drottningar och helgon och sånt där, det är ju lite min. Men det var ingen fråga kring det. Yeah. Var det inte det? Nej, jag har fattat hela grejen. Ja. Okay. Jag har fattat hela grejen. Nu svarar jag på allt som överhuvudtaget nämnts. Ja. Så slänger jag ur med svar. Donau är ju en, va? Ja. Men sen är det ju vem som kommer sidan. Elbe. Elbe. Nej. Och sen är det Rån och Rån. Nu får vi hugga nej, vi hugger. Vi hugger med... Nej, på tror jag. Nej, det tror jag inte. Va? Nej, inte. Nej, Rån. Då får vi be om ett svar. Ja. Rån. Okej, okay, tack så mycket. Tackar. Och jag skickar över bollen till första klass. Ah. Ja, det är, vi kan, de kan få prata en stund till, det är lugnt. Nej, det här är ju sådana där sköna medelklass, eller så här, mellanstadie eller kunskaper menar jag. Du är medelklassskola. Allt blir politik för Biro. Exakt. Som man lärde sig och glömde tidigt. Men Donau tror vi i alla fall är en av dem. Vi tror Donau är en av dem. Men sen så har vi ju liksom inte så mycket kandidater på de andra floderna. Nej, det finns en som heter Po som går i Italien, men den är nog inte så lång. Så, sen i Frankrike. Temsen kan man gå på 12 dagar. Så vi, alltså det är så att floder som vi känner till är ganska små i nummer och utsträckning. Men är Elbe en flod? Ja, Elbe. Elbe. Ja, men tack. Tackar. Det var lite olika bud. Ja, det var det. Då var ni ju väldigt överens om. Vad har ni emot Volga? Oh. Ja. Ja. Känner ni igen den? Det är nästan som en dammsugare, men den heter Volta. Mm. Det finns andra fina dammsugare också, vill jag bara säga, i public service-sammanhang. Ja. Det finns många. Ja. Hugin och... Ja, vi säger inget mer för det. 1 poäng var det, 2013. Mm. Ja, vi drämmer till med en fråga till på Kiev. Här kommer den. Många ukrainska rock- och popband använder element från folk- och världsmusiken. När den ukrainska sångerskan Ruslana vann Eurovision Song Contest 2004 återfanns folkmusikinslag i vinnarlåten. Tack vare hennes vinst kom den 50:e schlagerfestivalen att hållas här i Kiev året därpå. Hi Sweden and Christian, I'm Ruslana and welcome to beautiful Kiev. Helena Paparizou won the Eurovision Song Contest here in Kiev, but what was the name of the song? I also wonder who the participant from Sweden was. Good luck! Ja, alltid kul att ha med Ruslana i På spåret. Hon undrar alltså vad det vinnande bidraget hette och vem som tävlade för Sverige 2005. Första klass, ni är först ut. Oj! Paparizou, eller? Hette hon. Jaha. Det är riktigt. Eller artisten, va? Det sa vi, ja. Så frågan är vad låten heter. Helena Paparizou. The one you special one you. Vad skönt att du inte är i schlagerbranschen. Det låter nästan som att improvisera lite i sin egen titel där. Ja. Skratta lite. Lite The One tror jag, något sånt. Jag kommer inte ihåg den nu. Men det var något sånt. Har du någon annan uppfattning? Nej, jag har faktiskt ingenting att komma med. Jag är helt blank här. 2005 var det väl The Ark, tror vi. Okej. Okay. Nej. Eller? Det var ju i Finland. Jaha. På den där scenen 2006. Som de gnällde så himla mycket om. Så det är nog inte dem. Martin Stenmark kanske? Han är ju snygg. Vad svarar vi på den andra frågan? The One. The One. Tack så mycket. Vi vänder oss nu till dressinen. Ja. Får jag säga först? Ja. Då säger vi att Las Vegas gjorde Martin Stenmark. Jaha. Mm. Och sen så, Helena Paparizou tror jag varit med flera gånger, så att det är där. Vi har sjungit lite här inne. Vad roligt. Det är synd att ni inte hörde det. Vad roligt. Men vi tror att det är My Number One. Okej, tack så mycket. Tackar. Ja, My Number One är ju alldeles rätt och det var ju inte så långt borta, Marcus. Du var ju lite inne på One. Sa jag inte Number One?
Nej, det sa du. Du bestämde dig. Du the sa lite one, allt sorry. You're the one, sa du. Bestämde dig för you're the one. Jag svalde number emellan där. Ja, du svamlade lite alla möjliga, men skulle äta med allting du sa. Jag är hemskt ledsen, men det var lite för långt ifrån. Men Martin Stenmark var jag aldrig sett. Ja. Bra. Så 3 poäng till dressinen och 1 poäng till första klass. Mm. Nu kommer för sista gången för det här säsongen på spåret mitt favoritmoment. Retur. Det är alltså vilket årtal söker vi? Det kommer visas lite bilder och klipp från det här året. Och drar ni och gissar fel, då får ni minus 3 poäng. Har ni rätt får vi plus 3 poäng. Vad är detta för årtal? Svenska freds- och skiljedomsföreningen på väg till polishuset i Stockholm. Breakdance heter dansens nya modefluga, men det är inte en dans för vem som helst. Det är värt att vänta på Dylan i flera timmar. Ja, det är det definitivt, i och med att hans musik och texter är så pass mångfacetterade som de är, tycker jag att det är. Hej, jag heter Kia Berg. I am not going to exploit for political purposes. Det där är rätt tänkt av er, tycker jag, eftersom ni ligger lite efter. Ja, nu kan vi ju tänka. Mm. Och han blir omvald som president. Okej. Okay. 88, 84, 80. Och det måste vara 84. Tror du det kan 84. Stämma? 84. Okej. Okay. Vi tackar för det svaret. Vi rullar filmen vidare så att alla där hemma kan tävla också. For political purposes, my opponent's youth and inexperience. Indiens premiärminister Indira Gandhi är alltså död, mördad. Ja, bröderna Herrey fick avsluta detta. Visst var det 1984? Vad tog ni det på där? Ronald Reagan, valåren. Jag tänkte, 88 var ett valår, så då räknar jag, och då måste ju ha varit då. Men var det inte redan inne på det när ni såg Bengt Öster prata breakdance i dagsnyheterna? Alltså jag tänkte, då måste det vara tidigare, men sen så kom jag ihåg att vi är ju faktiskt i Norden. Ja, just det, precis. I Finland hörde vi ju inte som breakdance för 89. Typ. Jag ska berätta vad det står. Det står 17 till första klass och 23 till dressinen. Och vi ger oss nu ut på säsongens sista resa. Jag undrar, vart är vi på väg? Och häng med här nu noga. Vi reser norrut från Domarbergets stora granne och passerar två berg på väg mot det gamla bergets hemvist. Vad kan det vara, Danmark eller? Nej, inga berg i Danmark. Nej, sant. Gamla bergets Sverige. Hemvist. Vi har inte haft någon Sverige. Nej, det är Sverige. Gamla bergets hemvist. Tänk, det kan vara en gammal fjäll. Oh, gammal fjället. Urfjället. 8 poäng. Staden grundlades 1621. Far och son var upphovsmän. De står sig än idag och har fått sällskap av grekisk Neptunus. Bra, Neptunus. Vad fan är grekisk Neptunus? Det är Poseidon, det kan inte gärna vara Göteborg. Göteborg. Kan begrundades Göteborg av bra hedden? Vi chansar. Och nu dras det. Ni är väldigt tävlingsinriktade just nu. Jag är inte riktigt färdig med att vi tar det nu. Det är roligt att vi tappar ju hela den här underhållningsbiten. En av er är väldigt tävlingsinriktad. Det där, jag har ett svagt minne av fan att Göteborg bildar 1621. Jag vet inte. Vi chansar på Göteborg. Ni svarar det. Vi rullar vidare och tittar. 6 poäng. Gammal världsomseglare härifrån gjorde om varvet 260 år senare. Stadens söner Veyron och Kallaxel förde tidigt viktiga samtal. Veyron, Kallaxel. Vad är detta? Det är väl färre, eller? Varför hänger ni inte för oss? Ostindien för mig måste jag. Veyron i 8. Nej.
4 poäng. Paddor, kaniner och makrillar hör till faunan. Paddor. Till de kända byggnaderna hör läppstiftet och Elisabeth-palatset. Det gör ingenting. Peter, du ser ut som du var med i Dolda kameran. Vad svarar ni? Malmö naturligtvis. Ja, Göteborg. Ja. Fan också. Välkommen till Göteborg, Peter. Välkommen till Göteborg. Låt mig läsa den sista. Jag får läsa den sista också. Känn ingen sorg, för nu är du svaret på spåret. Nu är vi snart framme här hos oss. Och mycket riktigt är det Göteborg. Bra. Ja. Får vi förklara vår väldigt hemliga början här, som vi är väldigt stolta över. Vi reser norrut från Domarbergets stora granne och passerar två berg på väg mot det gamla bergets hemvist. Nu häng med här nu. Domarberget. Det här blir en liksom homage till våra företrädare på det här jobbet. Nämligen, Domarberget är ju Hellberg. Det är från Holm, grannstad med Halmstad. Det är där vi från vi åker. Vi passerar två berg, nämligen Falkenberg och Varberg. På väg mot det gamla berget, Oldsberg. Det där var en ren homage. Legendariska programledare och domare för det här programmet under lång, lång tid för oss. Ja. Vi saknar det. Nu ska vi se. Staden grundades 1621. Mycket riktigt. Far och son var upphovsmän. Ja visst. Vilka var det? Ni och Peter som är så förtjust i svenska kungar. Du är från Gustav II Adolf. Gustav II Adolf. Ja, och vad heter hans pappa? Beiron. Ja, jag vet. Han heter Karl IX. Ja. Ja. Tack. Och mycket riktigt fick sällskap av grekisk Neptunus. Ja, där var ni, det var det där ni knäckte det. Ja, absolut. Ja. Men jag hade ett litet, vi har bott nära Göta eller Gustav II Adolf, det står det bildade stan 1621. Jag gick förbi det då, så jag hade någonstans i bakhuvudet. Det är frågan om vi kunde haft det här om det inte hade varit så att alltså, en av i varje lag är från Göteborg, så att det liksom jämnar ut. Men det är roligt att han som flyttar från Göteborg kunde det mer än han som bor där. Ja. Ni har två poäng kvar tills ni är där uppe, kan jag säga. Gammal världsomseglare härifrån gjorde om varvet 260 år senare. Ostindiefararen Göteborg. Jag har själv sett fartyget med egna ögon. Väldigt tjusigt. Och var uppe i Stockholm och visade upp sig och sköt i kanonerna och höll på. Och sen var det Beiron och Carl Axel. Känner du till, är han bekant? Carl Axel Tärnholm heter han, va? Kalle Sändare. Kalle Sändare. Tärnberg, förlåt. Carl Axel Tärnberg. Målen kanske bekant, också. Ja. Är det Dusen kanske? Ja. Sondre för allt. Ska vi inte fortsätta där? Föregångare till busringare. Ja. Sen kan vi då berätta om paddorna och makrillarna. Det kan ju du berätta om paddorna, makrillarna och kaninerna, Peter. Jag tror inte att det är läget. Kaninerna är ju Lisebergskaninerna. Ja. Makrillarna är ju Geist då, va? Eller man heter. Och paddorna. Det är den här turistbåten som man blir halshuggen om man ställer sig upp under precis. Broarna. Och det heter Osthyven där man åker runt. Visst är det så, precis. Marcus? Ja. Så är det faktiskt. Ja. Mm. Och vad var läppstiftet och Elysée-palatset? Ja, det är ju två byggnader. Elysée-palatset är elverkets vackra Tudorhus. Det är väl lite Göteborgs humor. Humor, ja, Ellysée-palatset. Alltså vi skäms något så jävligt. Gör inte det. Inne, nej, det. Du kommer det är så spännande. 27-25, det är fantastiskt. Ja, visst. Och nu kommer det frågor på Göteborg. Ja. Nu kommer den första frågan på Göteborg. Så titta noga. I fotbollens huvudstad möts ungdomar från hela världen. Inte mindre än 128 nationer har varit representerade i Gothia Cup genom åren. Riktiga passningar, gubbar! Sebbe, jobba! Över 30 000 spelare deltar i Gothia Cup. Under veckan går det åt 200 000 köttbullar. Det behövs för att göra 22 000 mål och dessutom dansa varje kväll. Turneringen startades 1975 av två fotbollsklubbar. En har stått som ensam arrangör sedan 1981. Vad heter fotbollsklubben bakom Gothia Cup? Alla heter Glenn i Göteborg. En hejaramsa som motståndarklackarna uppfann, men som nu Göteborgs-supporterna själva använder. Det var i IFK Göteborgs succélag 1982 som fyra spelare hette Glenn.
Men vilka var deras efternamn? Mm-hmm. Vilken Göteborgsklubb arrangerar Gothia Cup? Och vilka var efternamnen på de fyra Glenn i IFK Göteborg 1982 då det vanns UEFA Cup? Bland annat. Ni får 5 poäng max här kan ni få faktiskt om ni är duktiga. 5 poäng står på spel. Dresinen får börja rada upp dem. Är vi nu igen? Ja. Då säger vi Hussein, Schiller, Strömberg och Glenn. Glenn. Ni behöver inte ta förnamnen, det är okej. Okay. Nej, men det hjälper, det fyller man på sen va? Ja, jag förstår. Hur är det med klubben? Vet du det? Nej, jag vet faktiskt inte det heller, men det är väl någon av klubbarna. Mm. Hur resonerar du då? Det är nog inte Blåvitt. Det är nog inte Guys, för de har inte legat till, så de har kämpat så mycket genom alla år, så de har nog inte haft tid med något annat. Häcken eller ÖIS eller så är det till. Är inte Häcken då? BK Häcken. Alltså, jag kan ju varken Göteborg eller fotboll, så jag borde ju egentligen hålla tyst. Vill du säga Häcken? Läget. Nej, det är Hugger som stuckit. Jag har inte en aning. Nej, vi får hugga något bara. Hugg till. Ja, ÖIS. Hugg till. ÖIS. ÖIS. Och ska ni chansa på en sista? Glenn Ford är det ju inte heller, va? Miller kanske. Glenn Strömberg har vi sagt. Om jag bara försöker komma på. Nej, alltså, nej. Det vi passar. Borta, va? Tack så mycket. Hej! Hej! Hallå! Vi sitter och svär här när ingen hör. Asså? Ja, men det ska vi inte göra nu när ni hör. Nej. Men det är lite dina domäner det här. Ja, lite grann. Jag sitter här så här. Okej, okay. Kör! Jag är ju öjsare va? Mm. Så att se de här terrorbilderna är ju gastkramande hemskt på många sätt när man ser Blåvitt. Men jag tror att den klubben som har varit, som har fixat med Gothia heter BK Häcken. Mm. Fina gamla Hisingsklubben på Rambergsvallen. Mm. Sen de här olika glännarna. På UEFA-guldet 82 för Blåvitt. Jag tror det är Glenn Strömberg, Glenn Hussein, Glenn Schiller och Glenn Holm. Okej, okay. Maximala 5 poäng till första klass. Det är helt rätt. Och det är alltså oerhört spännande. Ja. Vi ska upprepa alltså Glenn Holm, Glenn Hussein, Glenn Schiller och Glenn Strömberg. Mm. Och BK Häcken, alldeles riktigt. Och då är jag öjsare ändå. Ja, och då är du öjsare. Och vi har nog aldrig haft det så spännande som just nu under hela vintern. Det står nämligen 30 lika. Nu kommer nästa fråga på Göteborg. Handelsskepp som skulle till det gamla Göteborg blev ofta utsatta för överfall. Karl XII ansåg sig tvungen att ta till drastiska åtgärder. Han bad en ökänd kapare i Göteborg om hjälp att slå tillbaka. I brevet signerat i Bender 1711 ger Karl XII sitt tillstånd att kapra på våra fiender. I flera år anfölls och plundrades främmande fartyg längs västkusten i rikets tjänst. Som tack för sina insatser adlades den store kaparen 1715. Vi söker nu kaparens namn. Det var holländare som byggde Göteborg. De kunde konsten att bygga på sankmark genom att anlägga kanaler. Stadsplanen kopierades från Batavia, en stad som holländarna byggde samtidigt i en helt annan del av världen. Vilken stad hette tidigare Batavia? Ja, vad hette den store kaparen och vilken holländsk kolonistad var förebild för stadsplanen i Göteborg? Jag tror vi tar första klass. Ja, du. Ska vi resonera lite? Ska vi tänka lite tillsammans? Holländsk stad, vad kan det vara? Antwerpen, är det Holland? Ja. Haag. Eller någonting i holländska kolonierna. En holländsk kolonistad. Precis. Aha. Och då blir det plötsligt svårare, för de kommer vi inte ihåg så där direkt. Nej, det här de karibiska kolonier kanske. Så hade vi fått tänka på det här en stund så kanske vi hade haft en chans. Kaparen. Vad känner vi om kaparen? Nej, jag har ingen aning. Jag vill bara säga Rackham den röde och sånt. Så det känns ju osannolikt. Så här, finns det kanske någon sån byggnad med maritim koppling som är döpt efter någon adelsman som vi skulle kunna knäcka det på det sättet? Inte vad jag kommer på. Alltså. Jag tycker att du ska bara ta någon adelssläkt som har något hus eller någon gata på synlig plats i Göteborg. Finns det en Tessins plats här? Tessin kan vi ta. Då kan vi ta den. Mm. Bra. Och sen så tar vi en holländsk koloni. De fanns ju typ i Indonesien och lite varstans.
Batavia. Skulle det finnas ett, finns det en ledtråd någonstans? Jakarta kanske. Jakarta. Ja. Okay. Ja, men okay. Jakarta ser vi. Det är chansen. Tessin och Jakarta, tack. Tack så mycket. Bara känns som jag har läst. Hur känns det där inne? Varmt. För jag frågar en sak, var det en holländsk stad? Nej, holländsk kolonistad. Holländsk kolonistad. Anlagd av holländare alltså. Mm. Det var ju... Ja, kan det vara... Vad fan som... Ska vi börja med kaparen istället då? Mm. Han heter Gatenhjälm i alla fall, va? Mm. Aha. Men var... Det kan ju vara någonstans i USA igen. Vi kan ju tillbaka till USA. Finns det någon stad som ser ut som Göteborg i USA? Kanske... Ja, vad ska vi säga? Vad heter Louisiana där nere? Den som blåser New Orleans. Klubb. New Orleans är det fan med. Ser ni det? Vi tar det. Vad spännande. Vi tar det. Och vi har fått rätt svar, men på varsitt håll. Det är nämligen så att han heter ju Gatenhjälm och inte Tessin. Lassie Gatan, sa de som var du och bror med honom. Och det var Jakarta. Och tyvärr inte New Orleans. Ja? Men det var lite oväntat. En poäng var det där. Och gillar ni att titta på filmer och frågor om Göteborg så gå in på vår hemsida svt.se och leta fram till På spårets hemsida. Ställningen nu är alltså 31-31. Ja. Vad säger man om det här? Nu har vi kommit fram till de allra sista frågorna i årets På spåret. Så att det här kan ju bli hur spännande som helst. Och det ska ske till musik från Göteborg förstås. Vi ska få höra en låt som blev en hit i Sverige med en sångerska från Göteborg. Hennes namn vill vi nu ha. För sista gången denna säsong, Augustifamiljen och Ebbot. Did you give the world some love today, babe? Did you give the world some love today, babe? Well, you gave me lots of love, that's true. You give the world some loving too. You give the world some love today, babe. When you saw a weary man, were you quick to realize the thing he needed most was a kind look from your eyes? When you saw an angry face and the faces that you scanned, did you soften up a bit with a flower? Oh, your heart is always full of love, babe. And you gave me lots of loving too, babe. Will you also keep the world in mind? Tell me what you did for all mankind. You gave the world some love today, babe. Everybody in this world has to do a whole lot more. The love, the one they spend a lifetime looking for. You just can't keep your love in a cozy little shell. Got to love the one you know and the whole darn world as well. Yeah. To make this one big loving world, babe. Help to make this one big loving world, babe. Well, you gave me lots of love, that's true. You gave the world some loving too. You gave the world some love today, babe. Yeah, I did give the world some love today, babe. Lundberg, Augustifamiljen. Härligt. Vad heter sångerskan från Göteborg som sjöng Did you give the world some love today, baby?
Och på albumet där den här låten är med medverkar jazzpianisten Bernt Egerblad. Han var värd för ett musikprogram i SVT som sändes i nära 14 år. Vad hette det programmet? Dressinen. Kan ni det här? Alltså, vi tog ju bort Sonja Hedebratt ganska snabbt där. Det var annars det. Det var det vi hade chansat på innan. Det var det. Du är säker på att hon inte har spelat in den här? Ja, ja, ja. Alltså, det skulle kunna vara någon sån här nationalteaterlåt. Inte det här, va? Alltså, att Bernt Egerblad medverkar på skivan kanske borde kunna ge någon ledning. Men här, ja, just det. Så tänker du. Nej, men vi kanske... Vi vill kanske höra vad hans TV-program hette. Hur så? Två flygel. Bernt Egerblads TV-program? Två flygel hette programmet. Ja. Okej. Okay. Kan jag få svara det istället? Det får du svara på det ena, men vi vill också ha svar två på den här... Två och en flygel, ja. Ja. Mm. Ja, vem han hade med sig, menar artisten. Du? Artisten. Vi vill veta artisten som spelade in här sången. Jazzsångerskan. Alltså, det är ju... Fan, säger Sonja för fan. Det är väl... Förlåt. Det är svårigt det där, men kan vi nog med? Ja, nej, vi får ta... Jag kan inte. Ja, det är ju inte det, va? Men det är någon jazz. Ja. Vi lämnar den i pass, eller? Nej, vi säger Sonja Hedebratt. Sonja Hedebratt. Ja, tack så mycket. Mm, tack. Första klass, det står 31-31. Vi förstår. Ja. Jo, ska vi ta tv-programmet först? Två vid en flygel, tror vi. Mm. Mm. Um.